Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en sommarfavoriter. Det är inte så jätteofta som jag gör favoritvideor, men det här är en drös produkter som jag har avgudat i sommar eller senaste månaderna. Och jag tycker definitivt att det är en av de roligaste videorna jag egentligen tittar på, favoritvideor, för då vet man ju att det är välbeprövade produkter etc. Men vi kör helt enkelt igång. Den första produkten som jag har älskat ända sedan jag testade den, och det var när jag gjorde Lumines foundation tester, så testade jag också den här. Det här är alltså Lumines Blur Longwear Concealer, och jag har den här i färgen light, och det här har varit en av mina absolut mest använda concealers sedan dess. Jag använder den här flera gånger i veckan. Jag tycker att den är fantastisk. Den håller verkligen så himla bra på huden. Den har en fantastisk täckning, men den går också att dra ner täckningen. Man tar bara lite mindre. Den är matt utan att torka ut huden. Den är också kanonbra om man inte vill använda puder runt ögonen och så, för att man kan köra fina linjer, så då tar man bara lite av den här med ett finger eller en liten pensel och bara fung. Och den är så jädrans bra. Jag vet inte, alltså den här måste snart vara slut, för att alltså jag har använt den här så löjligt mycket. Alltså jag avgudar den här concealern ifrån Lumine. Så om du gillar det sättet som jag beskriver den på, så kika på den här. Jag lämnar såklart alltid reklamlänkar till produkterna nedanför videon. Om det är så att du kommer handla lite, så kan du passa på att stötta mig på en gång. Men svin bra concealer. Sedan har jag plockat fram hela min sån här. Det här är den bästa grejen, tycker jag. Speciellt så här på sommaren, man kanske vill ha lite mer färg och så, som man kan göra för att göra det enkelt. Det här är, ni kanske vill se den här sidan bättre. Det här är alltså Suva Beautys, deras Hydra FX Liners. Och för er som inte vet vad det här är, så är det alltså en liten, det är en liten bit här i som man aktiverar med vatten och gör sedan eyeliner etc. Och det här tycker jag är det roligaste och enklaste sättet att ge lite färg utan att behöva göra hela den här situationen, så ger det liksom ändå lite färg. Mina favoriter är Scrunchy, som är den här super super neonrosa. Freezy, som är väldigt turkos. Fanny Pack, som är den här UV-gröna typ. Och vad är du? Acid Trip, som är orange. Jag älskar dem i alla fall, jag tycker de är helt fantastiskt bra. Jag har köpt slash fått de är alla de här ifrån Gloss Gods. Gloss Gods är en svensk sida som har sina egna märke. Jag kommer att prata om Gloss Gods en gång till i den här videon. Och de är till ett jättebra pris på deras hemsida. Så jag kommer givetvis att länka det här nere för om ni är sugna på dem. Men alltså, de här är så bra, så lätta att jobba med. Man kan göra så himla mycket roligt med färgglada highlighters. Det finns i svart och så också, om man bara vill göra en vanlig liner. Men de är bara så löjligt bra i alla fall. Nästa produkt är någonting som jag har använt ända sedan släpptes. Jag beställde den när den lanserades och har använt den löjligt mycket. Faktiskt så mycket att jag har gått igenom en hel och nu är på min flaska nummer två. Det här är MAC Cosmetics, deras senaste Fix Plus, eller är det senaste ens nu? Det kanske har släppts något mer emellan. Deras Fix Plus Magic Radiance. Och för er som inte vet då, så är Fix Plus MACs typ så här flagship grej. De säljer ju orimliga mängder utav det. Och det här är då deras nya då, som är väldigt väldigt flötig. Så man skakar den lite, sprayar, och den blir väldigt väldigt mycket lyster, fukt och doftar fantastiskt. Det är mycket lyster, det är mycket fukt, och den håller allt på plats så jävla bra. Älskar den här. Det här är nog antagligen den bästa misten som jag har haft i min kollektion på ganska många år. Och det säger en del. Jag älskar verkligen den här. Gillar du Fix Plus och ändå gillar du att vara dewy och allt sånt där, vi kan sprida lite. Då är det den här misten som är någonting att ha alltså. Älskar den här. Sedan kan vi köra klart MAC då. Jag gjorde ju ett full foundation test på alla MACs foundation nyligen. Och den som verkligen snodde mitt hjärta, och jag vet att det kanske känns som att det är närtid för er, men den videon tog många många veckor att spela in. Så att ja, det är många veckor sedan jag testade det Waterweight då från MAC, och jag har använt den här så mycket. Jag trodde att det här skulle vara en sån här foundation som vad ska man säga, gav lite täckning och inte, du vet, inte så sminkad ut. Jag gillar ju den här ganska sminkade looken. Men den här alltså, den har fin täckning, man kan också minimera den om man vill. Den sitter helt fantastiskt på huden. Jag älskar flaskan, älskar allting. Den har SPF 30, även om den inte är
det är ju inte ett fullvärdigt skydd, så är det ändå lite extra SPF. Jag gillar det, jag älskar alltid med den här. Färgen har varit kanonbra nu när jag har liksom kört det, den ett tag. Och jag, ja, jag älskar den här så mycket. Det här var lätt vinnaren för mig nu i efterhand också, ifrån MAC Cosmetics. Alltså den är vansinnigt vansinnigt bra. Och om man gillar då lätt till stark mediumtäckning, vill att den ska hålla hela dagen, relativt matt men inte jättematt, lite, alltså framförallt älskar jag den här för att jag är väldigt väldigt svettig av mig, och den här sitter ändå på plats perfekt. So I love it. Jag är sugen på att köpa en mörkare färg att använda så att jag kan typ skulptera mitt ansikte lite bättre typ direkt med den här, eftersom den sitter så bra. Och jag, det försvinner ofta här på mig för att jag är så himla svettig. Så yes. Sedan har jag det som jag har på läpparna just nu, och det är det här från Makeup Store. Det här är deras lip pot i färgen Chic. Jag vet att det inte är så jävla smidigt att ha ett läppglans i en liten burk, men alltså det här läppstiftet är så, eller läppglanset är så jävla bra. Jag kostar typ ingenting, 85 tror jag. Fan jävla tastiskt. Helt sinnessjukt fint. Finns flera fina färger, men alltså de är så bekväma, fina färger, allting. Jag älskar den här, och Chic är ju den som jag är på med då, som är väldigt så här, lite brun nudig typ, väldigt ljus. Älskar den. Från Body Shop, alltså den här pratar jag om i min, nyligen i min Body Shop video. Jag har använt den här ganska länge, det är ett litet tag sedan, i våras släppte den här ungefär. Och alltså det här är en av de finaste lystgivande pudrarna som jag någonsin har varit med om. I den videon så använde jag den, idag har jag någonting annat på mig, men i den videon så använde jag den här, och det är den bästa lystgivande grejen om man inte till exempel vill ha foundation eller det här liksom, utan bara vill ha ren lyster i huden så att det verkligen ser ut som sån här glow from within. Då är det här the shit. Och vill ni se som sagt hur den sitter på, så gå bara in på Body Shop videon och kolla, för att alltså den här är magisk. På riktigt en av de bästa produkterna som Body Shop har släppt på, alltså vi snackar år, vi snackar kanske någonsin. Så jävla bra. Vi ska prata om en doft, och det är faktiskt, oop, jag fick hela den här kollektionen utskickad till mig, och det här är Soap and Glory, deras Call of Fruity. Jag tog med mig en produkt, jag gillar allting, jag använder allting, men den här är ju min favorit och som är som ett body butter. Åh, det här är en av de absolut bästa dofterna som jag någonsin har varit med om på en bodycam. Den är söt, utan att vara för söt, den är frisk. Alltså jag älskar den här så jävla mycket, jag kan inte beskriva den. Soap & Glory släpps, eller säljs inte på så många ställen, men jag kan verkligen rekommendera er om ni vill känna den här doftar. Beställ bara hem en av deras handkrämer eller duschgelen, är helt jävla magisk. Inte ofta jag pratar kroppsvård, för att jag använder i stort sett bara Body Shop, men när jag fått de här alltså, svinbra produkter också till en bra prispeng, med doften, jag måste ha den här i parfym alltså. Helt fantastiskt. Om ni undrar nu så ösregnar utanför, så jag ber om ursäkt om ni får höra det. Jag sa att jag skulle prata mer om Gloss Gods senare. Och det här alltså. Gloss Gods är ju ett svenskt märke som drivs av en kvinna som heter Marielle. Och de har nyligen släppt den här. Det här är deras 4-pan highlighter palette. Och handen på hjärtat, det här är en av de finaste. Oj, jag har blivit till mig nu. En av de finaste highlighterpaletterna som jag någonsin har testat. På riktigt alltså, det finns ingenting som den här, alltså den är, åh, alltså jag, det är helt sjukt. Och jag tyckte först bara, åh den är fin, men den är bara en highlighterpalett, men alltså, det här är så mycket mer, helt jävla fenomenalt vacker, fantastisk förpackning, en, åh, titta, den är så fumlig, och en spegel i. Absolut fantastiskt. Jag vet att den fortfarande är på lanseringspris, och det tror jag är 299. Lämna givetvis länk där nere, men alltså, åh, så jävligt bra. Love it. Det sista som jag tänkte prata om i den här videon är pastellpaletten ifrån Beauty Bay. Och anledningen till att jag egentligen petar in den här, för att jag tror redan att ni vet hur mycket jag älskar den här, om ni tittar på min Instagram och sådär, så är det för att den har kommit tillbaka i stock nu. Det här är en 120 kronors pastellpalett ifrån Beauty Bays egna märke. Beauty Bay är en brittisk hemsida, det är ingen tull etc, jag vill bara säga det. Och det här är en av få pastellpaletter som jag har kvar i min kollektion, för att jag brukar göra mig av med dem, för att jag brukar inte tycka att de är bra. Men den här, magi. Fantastiskt färgval, fantastisk formula, fantastiska färger. Avgudar den här, 100 fucking 20 spänn. Skitbra, värd varenda liten krona som kan tänkas. Och alltså jag bara älskar den helt enkelt.
Den är helt fantastiskt bra. Och om du gillar färg eller bara pop of color, så borde du definitivt titta in på den här när du beställer från Beauty Bee nästa gång. För den är helt vansinnigt fin. Mina favoritskuggor i den är den här lila och Serenity här, som är typ, jag vet inte om man kan kalla den limegrön kanske. Absolut värd varenda liten krona. Beauty Bees egna märke har jättebra grejer, men just den här alltså, fy satan vad bra. Jag sa att det här var sista, men jag ljög faktiskt. Det sista är någonting som inte är nytt på marknaden, men som jag ändå vill prata om. Det här är Wonder Powder i Gobi, alltså färgen Gobi ifrån Makeup Store. Jag har jobbat på Makeup Store och använt den här jättemycket, men på sommaren alltså. Jag skickade med den här i, jag gjorde en collab med Johanna nyligen, och då skickade jag med den här i hennes lilla paket. För att jag tror att alla borde få se hur bra den här produkten är. Det här är ett mineralbaserat löspuder egentligen, som tanken är att använda liksom på basen överallt. Men den här är så jävla fin. En perfekt varm bronzer från alla, från den ljusaste personen till ganska långt upp på spektrumet. Alltså light spektrumet liksom. Kanske en medium också kan använda den. Men helt helt fantastisk. Det finns mörkare också om man vill ha den mörkare, men just Gobi är helt sjukt bra. Och lysten i den här är som ingenting annat. Deluxe-puderna, eller Wonder-powderna och Deluxe Wonder Powder är på riktigt antagligen det bästa som Makeup Store har i sin kollektion. Så ni borde definitivt kika in på de här, för det är helt galet. Be en anställd när coronan är över kanske att applicera lite på dig, för att alltså de är so damn good. Så är det hörni, jag hoppas att ni tyckte den här videon var rolig. Jag älskar att prata favoriter och jag tänkte att vi skulle göra det lite från och till. Det här är mina tvärsäkra sommarfavoriter. Vad är era? Glöm inte bort att snälla lämna en kommentar vad era sommarfavoriter är just nu. Så hoppas jag att vi syns väldigt väldigt snart. Och ha en jättebra dag. Hejdå!